Förra gången vi träffades så hade du en stor sten på din duett. Ja, det stämmer bra det. Ja, den ligger hemma nu, den plockade vi av. Jag kommer ju inte in i garaget när jag har en stor sten på. Så den ligger som prydnad i en rabatt där hemma. I år förstår jag inte riktigt budskapet. Ja, men vi ska ju anordna ett litet zombie-event här i oktober, jag och min dotter och en kille till. Så i år ligger det en zombie på taket istället. Hallå, hallå! Torsdag igen, dags för ett nytt avsnitt av Motornörd. Idag tar jag racerbilen och åker ner till Ronneby och Nostalgia. Och i vanlig ordning så går jag runt och tittar på otroligt fina fordon och träffar trevliga ägare. Det är en Ford Taunus GXL Coupé från 1973 som har gått 11 000 mil, som jag köpte i Stockholm 2014. Och första ägaren då, så den har inte gått någon vinter och därav har den klarat skicket då. Omlackerad 2002 av första ägaren då. Så jag har väl underhållit den, slitdelar och bytta bakaxel, renoverad. Nysydd inredning av en firma, Björns bilinredningar i Kallinge, med bra resultat. Jag hade en när jag var 18 då som var upprostad och gick i graven, och sen letade vi efter en samma modell då, så från 71 till 75 gjordes denna modellen. Tog lite hjälp av Bilregistret, Transportstyrelsen, och fick ut lite vad som fanns kvar i Sverige. Det finns en handfull kvar kan man väl säga av 73-orna registrerade i Sverige då. Kanske 7-8 stycken var det i trafik. Så jag har väl lite dokumentation på det som finns kvar. 2 liters V6, 90 hästar sitter det i denna. Sista året som de hade 2 litersen som V6 då. Sen kom den i rak 4 sedan 1974. V6 fanns kvar i 2,3 liter. Bromsservo är det senaste tillskottet där. Men det får man räkna som slitdel också. Det finns ju en firma i Tyskland som har det mesta, om man säger. Både plåt och slitdelar som man kan ta hjälp av, som heter Motormobil då. Så det är ingen svårighet att få tag i sådana grejer. Det är en Scania Vabis LS76 från 1964. Ja, den har jag hittat i en lada kan man säga. Där var det egentligen bara en ram och hjulen. Resten var ju skrot. Ja, jag har försökt att bygga upp den som den har varit en gång i tiden. Plockat ner den och satt ihop den från början. Och målat grejerna och försökt återställa den som en ASG-bil såg ut 1964. Och är det svårt att hitta delar då? Nej, det finns en hel del om man letar. Det tycker jag inte var något problem. Jag hittar nog det jag behöver. Och hur kommer det sig att du köpte en sån här då? Ja, jag har minnesbilder av att jobba med de här när de här kom. Va? Som reparatör då. Och då fick man ju bara köra ut in i verkstaden. Så tänkte jag... För jag åka när jag blev pensionär sen. Bygga upp en likadan. Låter som ett jobbigt projekt det där. Ja, det är ganska jobbigt faktiskt. Men nu kan jag den här bilen, hur den är uppbyggd och hur det ska vara. Annars hade det inte gått ju. Ja, det var nog flakbyggnationer för det här rätt. Hur lemmar de satt och hur stolpar och sånt satt. Så. Förut när man byggde bilar så hade man inga ritningar. De hade ju bara mallar liksom. Och 2 bilar var inte likadana. Utan de, ja. Så det var ju, ja, man fick upp en minnesbild ungefär. Titta på lite skogsvrak och sådär. Ja, den har varit sån utlandsbil från början. Och sen har de haft en massa andra turer. Ofta hade de här ett liv efter de gick på utlandet. De var ju rätt fina när de slutade att gå på utlandet. Så många blev grusbilar och blev andra bilar. De hade ofta ett liv efter det. Hade ett äldre par här, var väl här på Nostalgia för några år sedan. Och som frågan fick in och sitta i hytten. Och ett äldre par, och så såg jag att hon var tårig när hon kom ut. Och då kom ju alla de här minnena. Hon hade ju åkt en sån här bil på utlandet med han när hon var 18-20 år. Va? Så det är många som tycker om bil. Du ser ju turbon där, det är lite storlek på den. 6-cylindrig turbomatad diesel på 240-250 hästkrafter. Hur ofta använder du den här då? Ja, vi kör de här träffarna bara på sommaren. Så det blev väl en 6-7 tillfälle på sommaren.
Det är en BMW E38 750 IL från 97. Ja, jag fastnade ju för sminkspeglarna och de här picknickborden bak då. Jag tyckte att de har varit fräna länge, så att då letade jag efter en sån och hittade en i min smak då. Den ville vara svart, IL och ja, 740 eller 750, det spelade egentligen ingen roll då. Det blev svart med svart. Blev det. Ja, jag har bara ägt den i snart 3 månader, så jag har inte gjort jättemycket kan man väl säga. Eller ja, det beror på vad man frågar, men jag har slipat och polerat den i 32 timmar, köpt en alpina läpp, lackat, fixat ett barbord bak med lite gotte så, betsat och klarlackat. Jag har bytt blinkers, BMW-emblem, 750 IL-emblem. Ja, jag kanske har gjort rätt mycket ändå, jag vet inte. Ja, och sen såklart då alpina fälgarna givetvis då. Det är väl den största upgraden på bilen. Den kom ju med tonade blinkers och kromfälgar och grejer, så att jag försöker få den till original, som att jag har papper på att den har köptes då med alpina fälgar original. Alltså bilen kostade ju 1,2 miljoner ungefär 97 gjorde den ju. Och på den tiden fick du 2 hus för de pengarna. Alltså den är ju före sin tid. När jag åker den här, det är som att åka i en 2020-2023 liksom, bil. Det är ingen skillnad liksom. I Sverige finns det 86 stycken 750 IL. Och det här är faktiskt den enda i Sverige som har denna utrustning av de 86. Och det är då 14 stycken av de 86 har dubbelglas och glastaklucka. Hur jävla tjock de var? Ja, 2 centimeter tjocka är de. 7 stycken av dem har sminkspeglar och bord, och 5 av dem har elratt och rattvärme, och det finns en då som har allt, och det är den här då. Och sen är det ju 3-zons klimatanläggning, så att du kan styra bak då vilken värme du vill ha bak själv då. Stjärtvärme bak, och då är ändå inte den här fullutrustad. Det finns ju de med telefon bak, med radio bak, så du kan justera det. Sen har du en liten rolig finess så, du kan ju justera sätet så här som vilken bil som helst. Men du kan faktiskt göra där också bara, så att det är delat sätet då. Och sen har du ju nackstödet då, givetvis då. Som på de nyare bilarna. Och då är den här ändå från 97 liksom. Alla de här egentligen var ju utrustade med telefon då. Denna är med sladd, det är före faceliften. Faceliften kom faktiskt med en vik upp mobil då, som du sköt i och laddade, och sen stod det BMW likadant då. Så att det var någon lyx på den tiden. Nu är den bara gammal, men retro är det. Det är till för att lägga i briller, solbriller. Jag tror att det medföljer sminkspeglar och borden då. Det är istället för ett fack här så är det en knapp. Trycker du på den knappen kommer det ett litet sånt, kan man signa lite kontrakt och förvara pennor och lite dokument kan man förvara, och fotpall original. Och det är en vanlig fråga man får, ja men den här måste ju dra mycket bensin. Ja, den ligger i snitt på liter milen i 110-120 på farthållaren. Så att den drar ju inte något jättemycket mer än vad en vanlig bil gör egentligen. Med tanke på att det ändå är en V12 liksom. Så att den går mjukt, den går skönt, och sen är det EDC-fjädring så att den justerar sig i realtid då. Så att den justerar sig så att den hela tiden är rak, helt enkelt. Ja, här har vi en DKV Meisterklass F89 Cabriolet. Väldigt sällsynt. Det finns, vad de har sagt, 4 rullande i världen. Oj! Ja, vi har ju renoverat den på jobbet. Vi har en kund som inte fick ihop den. Han har hållit på länge med den. Han har ägt den sedan 1962. Han var i Paris med den bland annat, och sen gick den sönder 68, och då skulle han börja och fixa till den. Och sen fick vi köpa den för 3 år sedan, och då tänkte vi att vi fixar till den lite, men så gick det överstyr som vanligt. Han hade ju gjort det mesta av rosten på den. Den var nylackerad 1990, och sen skulle han bara sätta ihop den. Men den var röd då, därför han tyckte ju då här att silver det blir matt. Men vi la ju klarlack på silverfärgen.
så håller han sig lite bättre. Men originallacken var ju då matt silver, eller ja, utan klarlack. Så den blev ju väldigt matt. Polerar man på söndagen så var han matt på måndagen. Ja, det är ju våran vän Björn på Björns bilinredning i Kallinge som har hjälpt oss med den. Han gjorde även kabben som också är jättefin. Han använde det gamla taglet som var i den, för det gick att använda. Bilen har ju då stått sedan 68 inne, så det har ju aldrig varit att den har stått ute. Först så hade vi tänkt göra den i skinn, men det var ju galon original, så då körde vi det. Och den första som fick åka i den så var det våran vän som hade bilen. Och efter 1 kilometer så sa han det, ska den låta så mycket? Ja, det ska den, sa jag. En riktig värsting på 22 hästkrafter. Den gör väl ungefär 60 kilometer i bilen. 70 med lite nedförbacke. Jag har inte varit någon fan av DKV förr, men nu har jag blivit det, och de var lite före tiden och ganska välutrustad var den också. Med lite olika saker i bilen där ju. Tyvärr så hinner man ju inte köra så mycket med den, och det är ju också att farten gör ju då att man vågar inte ut och köra så mycket med den heller. Det är en Audi 100 från 1980, en 5e. Så det är en 5-cylindrig med K-Jetronic i. Var hittade du den här bilen någonstans då? Jag hittade faktiskt denna på Tradera. I lilla Malung av alla ställena. Såldes faktiskt ny där uppe i Mora. Alltså jag älskar ju 80-talet, och sen att jag såg att det var en 5-cylindrig, då var ju saken klar att den trycker vi ett litet hjärta på och sen så följer vi den. Det blev en lördagkväll, tittandes på telefonen och inväntar de där sista sekunderna som alltid tickar ner. Det är något speciellt med den här sista sekunderna. Så vad var det för skick på den här då? Topplockspackningen gick på den 92, då puttade gubben in den i garaget och stängde dörren mer eller mindre. Så den var eftersatt i lacken, allting under till var väldigt rostigt. Tiden har verkligen stått still. Den har blivit bortglömd i ett garage, lite lätt fuktigt. Så då har ju rosten tittat fram lite överallt, och ja, den har klarat sig väldigt bra i karossen tack vare att den har gått upp i Dalarna. Det är en 2,2 liters 5-cylindrig med K-Jetronic. Ja, det är ju en originalmotor som kom 1978. Var de första med 5-cylindrigt Audi. Ja, detta är ju, vad kan man säga, farfan eller vad man ska kalla det till Audi Quattro, S1 och allting sånt där. Detta är ju början på deras rallyversion av den 5-cylindriga motorn som blev så populär på den tiden. Jag hittade en hemsida i USA, där heter den ju Audi 5000. Där har jag faktiskt hittat de flesta delarna till den som jag letade efter. Det var många som pratade om att man skulle leta i Tyskland, men tyvärr, de har sådana prissättningar där till de gamla bilarna så att då har det blivit att man får leta sig över världen, och då googlade jag och hittade den här hemsidan i USA som hade alla delarna. Hur många finns det kvar då? Jag skulle nog tänka mig max 20-tal registrerade i Sverige. Just med denna motorn och modellen så är det väl, ja, jag skulle nog säga en 10-tal. Jag har en Karmann-Ghia, Volkswagen Karmann-Ghia modell 34 från 1964. Och det unika med min bil är att den är helt i original. Jag har inte ändrat någonting på den. Jag har gjort den i ordning och fått den körklar och besiktigad, men allt är original. Förutom då alla bromsledningar och sånt som jag har tvingats att byta förstås, och alla delarna i motorn som är förbrukningsdelar. Men till och med fimparna i askkoppen har jag sparat, så de ligger kvar faktiskt. Och att jag är andra ägaren på den, för han som köpte den ny då i Sverige, i Viken, han dog och bilen blev inställd i hans lada 1984, och så hittade jag den för 2 år sedan.
och sen har jag haft ett år på mig att få den i ordning och besiktigad. Sonen som ägde stället efter att pappan hade dött, han hade inte en aning om att den här bilen stod i ladan tills han då skulle bygga om den till lägenheter, och då upptäckte han att fasen, här står ju en bil också. Och då via kontakter så fick jag reda på att den här bilen stod, och jag åkte och tittade på den och bjöd direkt ett pris på den. Och så fick jag som tur nog att köpa den till slut. Man hittar inte såna här bilar helt enkelt, så enkelt är det. Det är ett unikum det här. Den är helt rostfri, och bara det är unikt för den här bilmodellen. Karmann Ghia modell 34. Det är liksom folkvagnsgubbars våta dröm att hitta en sån här bil. Jag inklusive. Så här kan man få plats med en liten brevlåda eller en liten sån här, vad heter det, tunn väska. Gamla vanliga stuket på folkvagnarna. Så det här var också viktigt för mig, att när jag lyfte ur motorn och gjorde den i ordning så hade jag att välja mellan, ska jag nu lackera allting och göra den i ordning och blästra och fixa. Men att lägga tillbaka den då som en helt ny motor i en bil som i övrigt är från 64, det kändes ju helt fel. Då bestämde jag och min kompis som gjorde jobbet att vi kontrollerar allting i bilen och i motorn så att allting fungerar och den inte läcker, och ställer in allting, och sen sätter vi tillbaka alltihopa med nya filter och allting och behåller patinan på den. För det var viktigt för mig i alla fall. Och för bilen. För nu ser man ju att den här har ju suttit här sedan 1964. Ja, här under är ju bara tanken, så det är inte så mycket att rota i. Det här är tanken. Och här kan man också få plats med en liten resväska. Och titta, den lilla baljan till reservdäcket är kvar. Det är inte heller så vanligt, de brukar vara helt borta. Fiffigt med att man fyller på bensin under motorhuven och inte några spolarvätskor och sånt där trams. Ja, jag tycker den är fantastisk. Det här brukar bara vara rost alltihop. Jag har haft ett par såna här innan. Som jag sen har gjort mig av med, men det var bara hål alltihopa här. Och de här kanterna här, vet du, här är ju mumma för rosten att fastna i. Så när den här byggdes då från början och så började säljas, så var den ju lika dyr som en Porsche 356. Och det var inte så konstigt att förstå att om man fick välja mellan en Karmann Ghia modell 34 eller en Porsche, så valde man oftare en Porsche, tror jag. Så att den blev inte så långvarig i produktion hos Volkswagen. Det fanns även i cabriolet från början. Och då gjorde man 11X av, 11 stycken sådana. Sen la man ner hela det projektet, för den blev alldeles för dyr. Så jag är lite besviken på att jag inte hittade en Karmann Ghia cabriolet istället. Det är en Vauxhall Victor Estate, en 62. Vi har haft den sedan 2019. Jag hämtade den i slutet av november. Körde direkt från Stockholm, så det var en spännande resa. Jag hade sett den innan på Blocket och jag var på jakt efter en herrgårdsvagn för att ha kajak på taket. Men då var den såld när jag ringde på den, och sen ett halvår senare så var den till såld igen, så att då åkte jag på hämtaren. Då fanns ingen bensintank igen, utan det var en liten båttank i skuffen. Så det var ju inte mer än 15 liter, och sen gick hastighetsmätarvajern av. Så det var en spännande resa. Så just nu är det en liten digital mätare istället. Men jag får tag i en riktig bensintank igen. Men de här ser man inte ofta? Nej, det finns 2 kvar i registret. Och jag tror att båda rullade. Jag hade hört att den andra var i Växjö här om året. Så att det är väl en av de få överlevande. De rostade ganska tappert. Det rullar ett par 100 mil om året, så det är inte jättemycket. Det står även en BMW 700 Sportcoupé hemma och motorcykel och lite andra leksaker. Senast jag köpte så var det en moped, en gammal Honda MB50. Så utslaget så blir det inte så många mil på varje. En 4 på 1,5 liter. Drygt 50 hästar, men alla lever väl inte. Så att markfarten är runt 80-90, så ligger han bra, men kommer upp i strax över 100 om man pressar han. Hemlängd och lite medvind så. Men 90 så går den bra. Det är en Bonito, en kitcar. Den gjordes av Fiberfab. Den bygger på en Volkswagen 68, en typ 1.
Jag gissar att den någon gång mitten av 80-talet. Och sen köpte jag den då för 19 år sedan av en samlare. Han hade massor med folkvagnar. Och jag såg en annons och det var ingen som visste vad det var. Det var bara jag som har ringt på den i princip. För jag har en katalog här i bak. Jag köpte när jag var 17 och då var den här bilen med i den. Så tänkte jag, sån vill jag ha. Så jag visste ju vad det var. Den var ju i princip som den är nu fast ja, jag har gjort om den och gjort den körduglig. Den har väl stått rätt länge, han som hade den. Och vad han sa så att den kille som hade byggt den, han hade gjort sin dotter, om det var till studentpresent eller någonting så här. Men hon var väl inte intresserad av den så han sålde den rätt snart och då köpte den här killen den. Ja, man sitter lågt, gör man. Och det ser ut som den gör 200 men den går ju som en folkvagn. Men den är lite lik en GT40 fram va? Ja, det ska jag vara dragen med GT40 men höjden stämmer ju. Och fronten är väl ganska lik. Det är gott om plats. En 1500. Justerar ventil och det gör du på 5 minuter i princip. Det är många som tror att den går jättefort att det är en riktig sportbil. Sen har jag satt på med Ford-märken så många tror ju att vissa får ju för sig att det är en GT40. De som kan lita om bilen men inte tillräckligt mycket. Många tycker att gasa varva lite. Ja, den låter hemskt mycket men det händer inte mycket. Men den är rätt högljudd så det hörs när man startar den hemma. Ja, nu är den full med skräp här inne. Det stod ju att den var 2+2-sits i annonsen. Och det är väl, ja. Det är bara bensintanken som är där. Och reservhjul. Den väger inte mycket. Det kan vara 600-700 kilo någonstans. Så det behöver inte vara mycket motor för han ska röra på sig. Det är en Chevrolet Paneltruck år 1951 som jag tog hem från Kalifornien 2013. Ja, skicket var väl, det fanns ju en V8, normalt sett är det ju raka 6 i dem, men de hade bytt V8-motor in då. Smålblock är ju en 350 då och sen är det ju en 350 automatlåda in. Och karossen var ju färdig då kan man väl säga. Ja. Och sen har jag väl gjort i ordning lite, satt dit AC och bytt framvagn och bakaxel och jag har satt dit farthållare, backkamera och så vidare. Det är ju oftast på dem i USA med de här. Och det här, jag har nämligen en Chevrolet pickup och då satte det här på honom när han kom. Men det här har jag importerat ifrån USA då, så fanns ju ställen där i USA som tillverkar de här och så har jag köpt det här. Det var så här att det här lyset, om vi tittar på det, normalt sett så kommer det ju ut som en näsa här bara. Det är ju som ett slags bromsljus, det är ju det enda som är på dem när de, på det årtalet då. Och då var det bara en nummerskylt där och jag var ju tvungen att ha nummerbelysning och lyser då. Och då satte jag dit den där och köpte den där på Bikeland. Jag kan visa lite då, får du se. Där har du det vanliga lyset då. Och där har du bromsljus. Det är Toyotans stolar i där. Och sen satte jag dit det där eftermarknadskittet där då för AC:n och värme och där då. Och det är ju elstolar då. Och sen har vi satt dit radio och sen har du cowboyhatten där uppe. Sitter i hatthållaren. Här kan man ju ta bort det där sätet då och då kan man ju lägga i en madrass här. Och här köpte jag ju bränsledunken då till, köpte upp i Västerås. Så jag gjorde ordning och som sagt var, sen är det ju det här BOG Delivery Systems, det var ju det som han hade som fraktföretag i Kalifornien då. Och nu vart det ju Bark och Gummans fraktleverans. Vi åker rätt mycket men har jag gjort sedan 2013. 2 år sedan var vi ju på American Days på Öland. Och nu är vi här och jag har varit i Rättvik och far omkring lite men ja, man går väldigt bra. Mycket bra. Ja, nu hinner vi tyvärr inte mer. Tusen tack för att du har kollat. Vi syns nästa vecka. Och förresten, är det någon som har någonting roligt och vill vara med i Motornörd? Kontakta mig via Facebook eller Instagram. Hej på er!